skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skojigt. Och motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Det här är grävmaskinen Scoops garage. Undrar vad Scoop planerar att göra? Leo hälsar på hos Scoop. Och det verkar som robotarna ska ut och fiska. Wow! Scoop lägger stenar i en skål. Det överraskar Leo. Leo! Jag såg dig inte. Hejsan, Scoop. Följ med in. Jag vill göra ett akvarium. Det är därför Scoop har stenar, sand och en skål. Tror du inte fiskarna kommer tycka att skålen är för liten? Och? Vi bygger ett stort akvarium. Ett jättestort. Ett enormt. Det gör vi. Det här är Leas garage. Hejsan. God morgon. Vart är de på väg? Kompisarna har åkt till skroten. De letar efter glas till akvariets väggar. Scoop, jag har hittat lite. Vad är det för fel, Lea? Jag blev orolig för er. Har ni tagit sönder ett fönster? Nej. Vi ska bygga ett akvarium. Får jag hjälpa till? Ja, såklart. Jag hämtar delar. Lea har kört iväg. Och precis när hon åkt kommer Lifty till skroten. Han vet inte vad som hänt här. Underbart. Lifty, du kan väl lyfta? Hej på er. Vad ska vi lyfta? Dela till ett akvarium. Lea kan visa dig. Lifty åker iväg för att hjälpa Lea. Kompisarna har snabbt fått sina sysslor gjorda. Lea lastar av delarna till akvariet. Lifty tar långsamt emot glaset som Leo lastar av. Var riktigt försiktig så det inte går sönder. Dags att sätta ihop delarna. Vi sätter först ihop en ställning som akvariet kan stå på. Inuti kommer det att finnas en gul hylla. Vi placerar en luftpump ovanpå. Fiskar behöver syre för att andas i vattnet. Några dörrar. Några hjul. En bottenplatta till akvariet. Fyra lister. Lite glas. Ett blått tak. En matbehållare. En lampa. Sand och sten som dekoration.
Oh. Titta, titta vad jag kommer med! Det är en vattenkanna med vatten i. Ja då! Lifty har hämtat snäckor. Wow! Wow! Vad fint wow. Det blev! Kompisarna rullar bort akvariet till Scoops garage. Här kommer fiskarna verkligen trivas! Men var är fiskarna då? Titta, nu kommer robotarna hem från fisketuren. Får vi låna några fiskar av er? Åh, robotarna tror att Lifty vill äta fiskarna. Nej. De vill ju stoppa fiskarna i akvariet. Nu tänder vi lampan till fiskarna. Vad fint! Men jag skulle vilja ha fler snäckor där i. Det betyder att det är dags att åka till Snäckön. Alla åker iväg för att leta snäckor. Det är bara Scoop som stannar kvar och tittar på fiskarna.